Klart. Ett. Två. Kör. Vi börjar med galopp för 6, Johan Herrbjörn. Mellan hästar så snabbt startar 4, Rigel Odin. Galopperare gör även 3, Hagakungen. 4, Rigel Odin. Där i andra spår har vi 7, Faxblixten. I rygg på ledaren 2, Sarpsfoss. Där i andra spår har vi 8, Stjärnfax. En bit ner i tredje har vi 14, Jenny RG. Men det är 4 ekipagen bit före de övriga strax upp till passeringen för 500 meter. 4. Diskvalificerad nummer 3, Hagakungen Åke Svanstedt. Ledande 4, Rigel Odin travade 500 igen på en 24,7. Leder här med 1500 meter till mål har 7, Faxblixten på utsidan. 2, Sarpsfoss finns i rygg på ledaren där som 2 i andra spår, 8, Stjärnfax. Sedan har vi som femte 1, Raggmunken. Liten lucka till utvändig i 15, Lix Mollin som i sin rygg har 10, Jokerelden. Tredje ytter nu för 1, Raggmunken innebär fjärde ytter för 15, Lix Mollin. Som femma i andra spår då 10, Jokerelden. Vi kommer upp till passeringen för 1000 meter. Där 4, Rigel Odin som har befälet. Ett varv som vi har travat på kilometertiden. 1.25,3. På gång då via tredje, 8, Stjärnfax. Då tar 8, Stjärnfax över täten från 4, Rigel Odin. Tittar vi längre ner fältet, sjätte ytter för 13, Stjärnjärven. Med där invändigt även 5, Penning, 12, Kasper Mollin. 8, Stjärnfax drar undan i täten, har dryg längd till andra hästen, 4, Rigel Odin. Så är det läget här med drygt 700 meter till målen. Bitner i andra spår har vi 7, Faxblixten. Då är ett Raggmunken på gång via tredje. Drygt 600 meter till mål för ledande 8, Stjärnfax som håller några längder ner till 4, Rigel Odin. Ett Raggmunken på gång en bit ner i banan. Men... diskvalificerad nummer 6, Johan Herbjörn Åsbjörn Tengsareid. Men det är 8, Stjärnfax som fortsatt håller några längder till 4, Rigel Odin. Galoppen bit ner för ett Raggmunken. Klar ledning här med drygt 300 meter till mål för ledande 8, Stjärnfax som har lämnat de andra en bra bit bakom. Vi ser där som andra alltjämt 4, Rigel Odin. Men en överlägsen ledning här vid upploppets början för 8, Stjärnfax. 8, Stjärnfax. Bra spurt. Uppe du som andra ekipage. 13, Stjärnjärven. 15, Lix Mollin. Månne på väg mot tredje priset men överlägsen 8, Stjärnfax.